Vi har precis tecknat ett kollektivavtal för medlemmar som arbetar inom kommuner, regioner och Sobona-företag. Och den första lönerevisionen sker här nu 1 november och då ska vi höja lönerna med 2%. Och sen sker det ytterligare en lönerevision redan om ett halvår, den 1 april på 2%. Och sen sista året så sker det ytterligare en lönerevision på 1,4% 1 april. Dessutom så kommer de flesta anställda inom kommuner, regioner och Sobona-företag få ett engångsbelopp här nu i höst på 5 500 kronor. Gå in på kommunal.se för att läsa exakt om just du omfattas. Ungefär hälften av alla anställda inom kommuner, regioner och Sobona-företag har en yrkesutbildning. Och det innebär att ungefär 0,6% ska fördelas på de som har en relevant yrkesutbildning. Men exakt hur det kommer gå till kommer givetvis förhandlas lokalt för att ta reda på hur många yrkesutbildare har vi och vilka grupper och vilka av dem vill vi satsa på just hos oss. Men ungefär 0,6% ska fördelas utöver de här 2% då till yrkesutbildade. Det är så att i kollektivavtalet så har arbetsgivaren möjlighet att förlägga semestern till maj och september. Och det är en lite speciell reglering vi har just för vår verksamhet. Och nu under pandemin så har vi upptäckt att det finns ett antal arbetsgivare som har behövt använda den ventilen. Sen tidigare så har man möjlighet att få 2 extra semesterdagar om man får sin semester förlagd till maj eller september. Men nu har vi skjutit till ytterligare medel där, så man får mellan 3 och 5 000 kronor förutom de här 2 semesterdagarna om man blir förlagd i maj och september. Vår förhoppning är ju att det här ska ske i största möjlighet på frivillig basis och att det är några som tycker att det funkar just för mig att ha maj och september i de fall arbetsgivaren behöver öppna upp den möjligheten. Sen vi började arbeta med heltidsarbete som norm så har vi sett att just de som har ständig natt så har vi fått problem. Man får inte riktigt ihop nattpassen när man ska ha heltidsarbete som norm. Och därför är vi väldigt glada att vi har lyckats sänka arbetstiden för de som har ständig natt med 2 timmar i veckan. Och det ser vi som en oerhört stor framgång. I vårt gamla avtal kan man bli tillsvidareanställd om man har vikariat eller en allmän visstidsanställning efter 24 månader. Nu har vi lyckats pressa ner den konverteringsregeln som det kallas i avtalet till 18 månader. Och det gör ju att har man ett vikariat eller en allmän visstidsanställning så har man möjlighet nu att få en tillsvidareanställning ett halvår tidigare. Så det är vi väldigt glada över. Ja, men det som händer nu det är ju att de här nivåerna, den här 2%, ska nu omvandlas till ett krontal och sen så ska det förhandlas lokalt genom individuell och differentierad lön. Likadant det här engångsbeloppet på 5 500 kronor ska ju också ses över lokalt. Vilka ska omfattas, på vilket sätt och vi hoppas att allting är utbetalt lagom till jul.